Hej och välkomna till Svenskt Tenn. Mitt namn är Hedvig Barnikov och jag är ansvarig för Svenskt Tenns inredningsateljé. Jag heter Per Aldén och är intendent för arkiv och samlingar. Min uppgift är att föra företagets historia vidare i framtiden och även hålla föredrag och utbildning. Hedvig, vad gör ni på inredningsateljén? Vi skapar inredningar för både privata hem och för offentlig miljö. Man kan boka oss för ett hembesök eller för ett möte i butiken. Och hur ser era uppdrag ut? De är väldigt varierande. Oftast har kunden ett befintligt möblemang. Det kan vara ärvda saker, saker med affektionsvärde, nyinköp, saker som kunden vill ha kvar. Vi hjälper kunden att hitta en helhet och en mix som passar. Det kan också handla om att inreda ett helt hem från grunden eller bara enstaka rum. Vi kan också rådge för ommöblering och färgsättning, och i vårt erbjudande ingår också textil- och gardinrådgivning. Per, kan inte du berätta om Svenskt Tenns inredningsfilosofi och hur den såg ut på 30-talet och framåt? Ja, visst. Svenskt Tenn startades 1924 av Estrid Ericson och blev redan 1930 en inredningsfirma. Och från 1932 så är då den österrikiska arkitekten Josef knuten till företaget. Från början var det då en funkisstil, eller stram funkisstil, som sen gick över i mer Franks personliga stil i firman. Indiesfilosofin bygger ju på tillfälligheter och att våga blanda. Det var både gammalt och nytt, dyrt billigt, köpt ärvt med en liten exotisk touch. Och det här var ju väldigt tillåtande stil egentligen, om man jämför hur det var på början av 30-talet i Stockholm och i Sverige. Man vill alltså skapa det personliga, trivsamma, ombonade hemmet. Mm. Och hur gör man idag Nej, men precis som du berättade, vi inreder fortfarande idag efter vår inredningsfilosofi. Blanda gammalt och nytt, mönster och material. En eklektisk stil som skapar det personliga hemmet. Och en av våra mest ikoniska produkter, liljevalkssoffan från 30-talet, är fortfarande lika populär idag. Mm. Och hur går ni tillväga när ni gör ett uppdrag? Eller när vi har en färdig presentation för kunden, så tar vi fram fysiska material och textilprover. Vi skapar en så kallad inspirationsmoodboard, en skalenlig möbleringsplan. Allt för att kunden ska visualisera det färdiga resultatet. Svenskt Tenn ägs idag av Kjell och Märta Beijers stiftelsen, där allt överskott går till forskning, både då ekologisk, ekonomi och även medicinsk forskning. Men vårt uppdrag är egentligen att föra arvet vidare efter Estrid Ericson och Josef Frank. Mm. Och hur gör vi det modernt talat? Jo, men genom att inreda efter vår filosofi, men såklart i modern tappning. Mm. Vi tackar för att ni ville lyssna på oss. Har ni frågor eller funderingar, hör gärna av er. Tack!